Jag heter Emma och jag studerar andra året till ergoterapeut. Jag valde Arkada eftersom det är enda stället i Finland där du kan studera ergoterapi på svenska. Och för att jag har hört allmänt bra om Arkada som skola. En typisk dag för mig på ergoterapilinjen skulle vara att vi har föreläsningar på förmiddagen där vi får höra om teorier och modeller och instrument som vi använder oss av i ergoterapin. Och efter middagen skulle vi då ha workshops där vi får praktiskt utföra olika aktiviteter och övningar som kan vara nyttiga ute på fältet. Just nu har vi ganska mycket samarbete med olika linjer från hälsa och välfärd och vård där vi får samarbeta tillsammans för en teori som gäller oss alla. Och skilt för ergoterapin så håller vi just nu på med olika ortoser, specifikt för handen och armen. Och kommande har vi en praktik i början av nästa år som jag ser mycket fram emot. Det var det.